Först då Marcus, tillbaka till Göteborg. Hur går tankarna och känslorna kring det? Nej, det känns otroligt bra, såklart. Det är någonting som har växt fram och ja, har väl bestämt oss väl ganska tidigt ändå efter jag skrev på det här året extra med, eller den här säsongen med Krasnodar, att efter det så ska vi hem liksom. Så det känns fantastiskt att allt är klart och någonting man ser fram emot att få komma hem igen. Och som Värnblom skrivit på sociala medier, bandet är samlat igen. Ja, precis. Ja, nej, det är klart att det är kul att vi kan återförenas och få spela ihop igen. Det är någonting man har drömt om och visste väl inte om det skulle bli så, men nu får vi chansen att göra det igen, så det känns också helt fantastiskt. Värnblom och Bjärsmyr på plats och du har vänt tillbaka. Hur mycket pratade du, Oskar, om det? Nej, jag och Oskar har varit i ganska samma situation med våra kontrakt som går ut i sommar och klart vi har pratat en hel del om det och ja, kunna byggt upp det liksom tillsammans. Sen har vi såklart tagit våra egna beslut med våra respektive familjer liksom. Så det är någonting som har växt fram som jag sa och beslutet tog man ju inom familjen liksom. Och sen att det kunde bli så bra timing som det ändå blir, känns ju jättebra. Och nu tillbaka till landslaget med skadeproblematik. Hur är det med ryggen? Det är upp och ner. Det är väl lite sådär. Ena dagen känns det okej eller bra. Och sen kan det kännas lite sämre, så det är lite frustrerande där. Jag har inte kunnat träna ordentligt eller spela match nu på 4 veckor. Så det är väl mest att det är frustrerande. Någonting man vill bara ska kunna gå över liksom, med hjälp av rehab. Men det är väl att det kan ta lite tid, bara att acceptera. Hur rimligt är det att du spelar 90 minuter mot Jörgen på torsdag? Ja, ska man säga, hälsa det vill jag säga att det är inga problem, men ska man vara realistisk så kanske det inte är jättestor chans att spela 90 minuter. Sen hoppas jag kunna träna imorgon och vara med och så får vi se sen på torsdag hur det blir. Känns det som att det öppnar upp mer för en riktig comeback av Zlatan då? Ja, vi får se hur Janne tar ut laget. Det märker vi på torsdag. Hur är det att ha honom tillbaka här i truppen? Nej, alltså själva grejen att han är tillbaka är ju fantastiskt såklart. Kanske man inte trodde för 2, 3 år sedan, men sen öppnade ju dörren lite här för några månader sedan och efter att han och Janne hade ett snack så kändes det väl som att det var aktuellt. Så det var kul att se honom igen igår. Sen har jag inte som sagt tränat idag och fått vara med på plan med honom, men nej, det känns bara positivt. Det känns som att vi har en dimension till i oss när han är med på plan. Hade Janne ett snack med er också, gamla trotjänare och ni som har varvat runt lite med lagkaptensbindeln om vad ni tyckte om att ta in Zlatan igen? Nej, inte vad vi tyckte så, utan det var mer, vi hade ett snack och att han kommer ta ut den igen liksom. Det är inga konstigheter där. Som jag sa, det är Janne som tar ut truppen, Janne som tar ut laget. Så det var inga konstigheter så. Men han ville kolla och stämma av lite grann? Nej, inte stämma för av, er som har ändå spelat med honom, mer meddela att han kommer tillbaks liksom. Ja, så ni bara sa, bra, tack, kul. Ja, kul, ja. Precis. Hur ändrar han dynamiken i en trupp när han kommer in med sin aura? Nej, men jag tror det är väl alltså, både hans personlighet och alla andras, liksom, alla tar den platsen de gör. Liksom. Det är klart att han har en stor karisma liksom, runt sig och även på plan så syns han och så och hörs. Liksom. Så det är klart att det blir naturligt att det ändras. Han är en fantastisk kille, fantastisk spelare, så det är bara positivt att han är med. Och ganska kul att se de här yngre då, som aldrig har spelat med honom som står där storögda och är lite starstruck, eller? Nej, det tror jag inte att de är. Jag tror de flesta bara ser fram emot att få spela med honom. Och som jag sa, han är en i laget nu och vi måste hjälpas åt för att kunna göra bra resultat så snabbt som möjligt och framåt i EM också. Hur orolig är du för den här ryggskadan? För att det är ju ingenting som man bara läker ut snabbt och så är det bra sen, utan det krävs väl en hel del arbete med den typen av skador? Ja, nej, det är väl kanske tog lite fel beslut i början när jag försökte komma tillbaks så snabbt som möjligt innan jag tog tag i problemet ordentligt. Så det är klart, hade jag tagit tag i det från början eller vi i klubben så hade det kanske gått snabbare. Nu har jag ändå försökt pressa mig inför varje match och det har inte gått, så då tog vi beslut att åka till Tyskland och få specialisthjälp där. Så det, förhoppningsvis så kommer det gå lite snabbare nu, den proceduren med rehaben.
Sen är det alltid så här när man är på resor och du vet byter sängar och det är väl en stor grej i det hela. Har du mer egen madrass nu eller? Nej, jag önskar jag hade det. Nej, det är som du säger, man byter sängar varannan natt känns det som när man spelar och reser så mycket som vi gör. Men det är sånt man får ta. Men det är väl bara att snacka med Roger så fixar han en bra tempurmadrass eller någonting åt den du behöver. Nej, det blir svårt men man är rätt van med sånt också så det är en bagatell egentligen.